Och det är värsta jensemann, han strever dagen lang. Han snäckre på någon spännande som snart ska bli present. Nå är det bara kassebord, men gett vad det ska bli. Ett sybord slik som mor vill ha med mange skuffer i. Det vill hun sikkert ta, da blir hun sikkert glad. Och att det är en nyttig ting kan ingen komma fra. Men beina är det värsta för när han får satt dem på. Så är de två för långa och de andra två för små. Han sagera och sagera, till slut så är det blitt en kiste där vår mor kan gömma strikketöjet sitt. Det vill hun sikkert ta, da blir hun sikkert glad. Och att det är en nyttig ting kan ingen komma fra. En kiste är ju väl så bra, bevare dere väl. Nå är det bara locket som man inte kan få pell. Och eftersom man hövler ser han klart att det vill bli ett skrin där mor kan lägga fra sig sax och broderi. Det vill hun sikkert ta, da blir hun sikkert glad. Och att det är en nyttig ting kan ingen komma fra. Men så ska skrinet hövles fint och jämnes lite grann. Och den som jämner flittig, det är värstlig jensemann. Och eftersom han jämner är det upplagt att det blir en äske där som mor kan jämne brevar på papir. Det vill hun sikkert ta, da blir hun sikkert glad. Och att det är en nyttig ting kan ingen komma fra. Nå ska han bara ta och hövle höjre sidan här. Och efterpå så må han hövle vänstre sidan där. Och plötsligt är äsken blitt ett lite fulebrett. Så mor kan av vindet sitt med havregryn och fett. Det vill hun sikkert ta, da blir hun sikkert glad. Och att det är en nyttig ting kan ingen komma fra. Och nu är gaven färdig, selv om lange man är blå. Och tommeltopp tar plasterlapp, så fyller han sig nå. För gaven ligger packet in, och gett vad mor ska få. En spekefjör som mor kan smöra skolematen på. Det vill hun sikkert ta, da blir hun sikkert glad. Och att det är en nyttig ting kan ingen komma.